Fairy! Nu är vi här! Hallå, Magnus av Frodenqvist. Kan jag få träffa Dr. Fiskstedt den här gången, kanske? Va? Varför inte då, liksom? Nu blir jag ju aggressiv och besviken som fan här, förstår ni väl? Va? Tror ni att jag är kriminell? Det är ju inte sant! Jag är ju ädel som fan, det vet ju alla. Va? Vet ni inte det? I så fall är ni jävligt tröga i huvudet, tycker jag. Tack ska ni ha, tack ska ni ha!